Lilla Märta. Tycker du inte att det vore lämpligare om vi sparar den här diskussionen till vi blir ensamma? Det är verkligen inte trevligt, varken för Barbro eller Inga. Kan bara gråta nu. Jag bryr inte om någonting, för nu ska du och jag tala ut med varandra. Det är bara bra att vi sitter närvarande. Märta, lilla, lugna dig. Kurre har ju bara sagt... Okej, för gammal jag. Jo, men jag får alltid höra pika över min ålder. Jo, men jag får alltid veta att det passar inte och det passar inte. Varför tog jag inte någon annan? Ja, för all del. Det är inte för sent nu. Ja. Ta du och ingen här. Varsågod och behåll den. Jag vill inte se dig vidare. Adjö! Märta, du borde kämpa. Med lilla Märta tog Stig Järrel klivet in bland de riktigt folkkära skådespelarna. Och han fortsatte att roa och oroa publiken med sina vitt skilda rollgestaltningar. Frontteamet på Östermalm, de röstar på högertrafiken. För se, de har röstat på höger i hela sitt liv. Jo, men det är just det som vi andra som är manuskriptbundna mer eller mindre ett helt liv. Tycker det är roligt att liksom få fabulera lite på egen hand, men det ibland blir det ju...